Alltså jag måste verkligen sluta. Alltså jag är typ så beroende. Skojar inte. Men alltså jag måste på riktigt sluta, för att det är ju så lökigt med alltså vuxna som röker. Ja, det är fan sant. Men vi slutar tillsammans. Ja. Alltså mitt ex, han typ störde sig jättemycket på att jag rökte. Men han gjorde det ju liksom själv. Så han tyckte ju typ att inte tjejer skulle göra det. Skön grabb. Ja, visst. Verkligen. Hallå? Va? Nej, det är inget. Eller alltså, det var ju så länge sedan jag och Frans gjorde slut. Men alltså det är liksom som att han fortfarande påverkar mig. Fy fan. Och hur då typ? Ja men alltså, Frans och Gustav är ju liksom typ varandras motsatser. Och Gustav är ju liksom så fin, men alltså jag typ påminns om Frans varje gång. Förlåt, men jag har ett jätteviktigt läkarbesök som jag glömde att jag skulle gå på. Men jag vill jättegärna höra vad du skulle säga. Men vi kan väl prata mer sen, okej? Okay? Ja, okej. Okay. Ja, jag kanske missat typ halva engelskan. Men säger du det till Gunnar? Ja. Okej, okay, tack så mycket. Puss, puss. I'm getting older. I think I'm aging well. I wish someone had told me I'd be doing this by myself. There's reasons that I'm thankful. There's a lot I'm grateful for. But it's different when a stranger's always waiting at your door. Which is ironic, 'cause the stranger's the one more than anyone before.